Hej! Ni kollar på Lek med oss. Idag ska babblarna få roliga kakor. Och här är babblarna. Dadda, Diddi, Bibbi, Babba, Toto och Bobbo. Här har vi kakor. Och här har vi tallrikar. Babblarna har egna tallrikar. Vems tallrik är det här? Det är någon som är rosa. Kan ni gissa? Ja, det är Diddis tallrik. Diddi. Okej, Diddi. Du ska få välja en kaka. Di. Diddi valde en rosa kaka. Di. Då är det nästas tur. Vems tallrik är det här? Det är någon som är blå. Vems kan det vara? Dodo. Ja, det är Dodos tallrik. Okej, Dodo, du ska få välja en kaka. Dodo. Dodo valde en blå kaka. Dodo. Vems tallrik är det här? Det är någon som är röd. Kan ni gissa? Bo. Ja, det är Bobos tallrik. Bo. Okej, Bobo, du ska få välja en kaka. Bo. Bobo valde en röd kaka. Bo. Vems tallrik är det här? Det är någon som är grön. För man ser gröna fötter här. Da. Ja, det är Daddas tallrik. Da. Okej, Dadda. Du ska få välja en kaka. Da. Dadda valde en grön kaka. Da. Vems tallrik är det här? Det är någon som är brun. Kan ni gissa? Ja, det är Babbas tallrik. Okej, Babba, du ska få välja en kaka. Babba valde en lila kaka. Babba. Vilken smaskig kaka. Babba. Vems tallrik är det här? Det är någon som är gul. Kan ni gissa? Bi. Ja, det är Bibbis tallrik. Bi. Varsågod, ta en kaka, Bibbi. Bibbi fick en gul kaka. Nu har alla babblarna fått varsin tallrik och kaka och de ska vila lite. Så får vi leka tillsammans en annan gång. Hej då!